ofta när vi pratar sociala medier så här när vi är i Sverige på konferens så tar man, ofta så blir, känns det ibland kanske att man ser samma gubbar och på scenen som pratar då. Vi tenderar att prata ganska ofta om business to consumer. Vi tenderar att prata väldigt mycket Sverige. Ofta när jag får fråga, men vilka svenska bolag är riktigt bra? Därför man vill gärna så att säga, identifiera sig med det. Och kanske är det enklare att göra det, för man, det är ju enklare att slänga upp en bild på Starbucks sätt att jobba med Instagram, men kanske att liksom hitta någonting faktiskt intressant från ABB. Samtidigt så när jag och Sara har fått frågan genom åren vilka företag är bäst på sociala medier, så har Sara väldigt många år blivit lite glansig i ögonen och fått ett fånigt leende när hon har nämnt Maersk, som då fraktar ju saker i stora containrar på stora fartyg. Ja, men det är ju inte direkt det jag köper varje dag. General Electric säger ett sånt här som vi gärna lyfter upp för att de är så bra att jobba med, jobba med alla kanaler samtidigt på smarta sätt. Så det blir liksom lite dubbelt så där. Vi nämner stora internationella företag, men ibland så pratar vi väldigt regionalt. Så någonstans så kändes det lite spännande att faktiskt kunna börja lyfta upp stora internationella företag, business to business, reglerade marknader, och faktiskt höra, ja, men vad finns det för utmaningar, spännande möjligheter som kanske vi som inte jobbar i det kan lära oss av. Så då blev det ju enkelt då, eftersom Sara numera är en av de där stora internationella jättekolossföretagen och sitter och jobbar där. Så då bjöd hon in sina kompisar, kollegor. Och vi ska helt enkelt lyssna lite. Vad är det för saker som utmanar? Så Sara, välkommen upp på scen. Tack. Sara är då från SKF. Peter Aspegren från Volvo Group. Katriona O'Connor från Skanska. Och Niklas Wiset från GSK. Välkommen. Så ni är där. Så ni är lite snyggt så här. Nu, var vill så, du stå någonstans? Jag står väl här. Vart vill ni att jag ska stå? Ska jag stå här nere? Om du och jag byter plats så blir det jättebra. Så. Så har vi gjort en lokal. Bestämd hon. Vill ni presentera er mer vad ni har för roll? Peter Aspengren jobbar för Volvo-koncernen och jobbar med vårt varumärke Volvo Group. Vi består ju av 12 olika varumärken, men vi finns på 190 marknader och är cirka 100 000 medarbetare. Så vi har lite större perspektiv i det hela också. Men samtidigt så tycker jag att det är väldigt roligt att det man har hört alla säga då, går väldigt mycket in vad vi också gör. Hej, Katriona O'Connor heter jag och ansvarig för innehållsstrategi för Skanska Group och kommunikationsutveckling också. Och om det är okej med alla, jag ska ta denna session på engelska, mitt modersmål. För jag har en 12 veckor flicka hemma, så jag har lite mom brain just nu. So I'll speak English if that's okay, but if everyone wants to speak Swedish, please do. So I've been working with Skanska for 3 years now, but for the past 10 years I've been working with some of Sweden's biggest companies, driving their social media strategies, namely Ericsson and Saab. So super excited to be here, and I just want to say thanks a million, Ulrika, for that super interesting presentation. It was a really, really great to see how you worked. So great with a campaign. Niklas Wistedt heter jag, jobbar för GlaxoSmithKline GSK i Norden. Jag är ansvarig för våra digitala kanaler i Sverige, Norge, Finland och Danmark. Vi är ett företag som ett läkemedelsbolag som jobbar både inom receptbelagda och receptfria läkemedel. Jag jobbar i huvudsak med receptfria läkemedel. Med varumärken som till exempel Alvedon, Voltaren, Otrivin, Sensodyn och andra konsumentprodukter. Och mitt namn vet ni och SKF vet ni. Det som ni kanske inte vet med SKF är att vi finns på 130 marknader.
Vår logotyp är avsändare i över 30 kanaler. Och vi jobbar med en massa olika kulturer, vilket gör att vi har en utmaning att känna som ett varumärke samtidigt som vi då ska kunna kommunicera till följare och med målgrupper i alla de här kulturerna. Och det är lite första frågan, så du kanske kan börja då, Sara. Vad kan du se som den största utmaningen att jobba med så många segment på så många marknader? Vad är liksom den stora utmaningen? Den största utmaningen tycker jag tillsammans med det team som jag jobbar med är att faktiskt kunna hitta en strategi och en tonalitet som fungerar över hela världen. Utan att på något sätt trycka ut vår svenska kultur på marknader som Indien eller i Pakistan eller i Kina, så måste vi får vi inte lov att tappa bort varumärket. Och det är en av de svåraste sakerna som jag tycker vi brottas väldigt mycket med. Niklas? Jag skulle nog vilja bygga vidare på det, nämna komplexiteten och egentligen komplexiteten på flera olika nivåer som kommer med att jobba för ett större företag. Jag brukar prata om digital kommunikation överhuvudtaget, inte bara sociala medier nödvändigtvis, men vi brukar säga att ja, det är inte raketforskning direkt, utan det är väldigt mycket mer avancerat än så. Vi kunde flyga till månen med en miniräknare i princip, medan den typen av plattformar vi har idag är mer komplexa än någonting vi någonsin har sett förut. Om man sen lägger på ett lager till där vi är ett företag med runt 100 000 anställda i säg 170 marknader och dessutom inom en reglerad bransch där vi har väldigt komplexa regelsystem för vad vi får säga och inte säga så att vi inte bryter mot lagar som skiljer sig i varenda marknad. Då är en situation som är väldigt komplex. Det är inte bara att skapa ett klickvänligt inlägg på Facebook, utan komplexiteten är nästan svårgreppbar ibland. Katriona? Yeah, I think I'd agree with Sara on her kind of point about the fact that it's so many different markets, so many different cultures. Skanska is an organization of 41,000 people and we're in many different markets. And I think the challenge and the kind of the issue or the reason we don't get the consistency in the brand and things like that is down to the people that we have working in communications. Different people have different perspectives, different cultural norms, different levels of social media maturity. Some people might see likes as a measure of success or reach. And what we're trying to do in a very decentralized organization is to try and do training and things like that to get a common way of looking at the Skanska brand when it comes to how we engage with audiences online. And that's a huge, huge challenge for us because people are spread out over the world, and also because there is a turnover of people and things like that. So. Peter? Jag kan bara hålla med det här med strategin och att man ska hålla ihop det. Och när vi använder oss av flera olika varumärken, vilka varumärken ska prata i vilken fråga och var ska man prata? Och sen få alla sina medarbetare att förstå det är en väldigt stor utmaning. Samtidigt som alla plattformar håller på att utveckla sig själva varje vecka. Så det är ett stort pussel man måste försöka hålla reda på. Men ändå så är ni i sociala medier, även alla de här utmaningarna. Vad är de positiva delarna som ni kan se hos er med alla kulturella skillnader och sådär? Vad ger sociala medier er för positiv möjlighet att komma ut med varumärket, ut med produkter och liknande? Jag kan börja. Jag tror att den stora är att vi från huvudkontoret, som ett exempel, jobbar väldigt mycket runt rekrytering. Och bara för några år sedan så gick vi väldigt mycket på pappersannonser. Och pappersannonser kan vi omöjligt mäta. Hur många ser det? Är det rätt personer som ser det? Och vad är det för uppföljning på det? Och självklart så all data vi kan få, alla insikter, återanvända det och hela tiden försöka förbättra oss. Och samtidigt så är det fakta på saker. Hur jobbar ni då med datan? Ni har olika data. Hur jobbar ni med den? Frågar du mig? Ja, någon av er. Givetvis, så vår marknadsföring är väldigt datadriven.
Och ja, den används givetvis för att bygga målgrupper och för targeting och retargeting. Så att vi är så effektiva i vår marknadsföring som möjligt. Det vill säga att varje spenderad krona verkligen hamnar hos en person som bör se vår marknadsföring eller andra typer av budskap. Så att jag skulle säga att vår data är en väldigt viktig resurs som vi värderar högt. Och den genomsyrar egentligen all vår digitala marknadsföring, inte enbart sociala kanaler. I think we started working with data from a reactive point of view, so monitoring, media monitoring, and I think that's kind of where data came into a lot of the big Swedish companies, seeing how the brand is being perceived in the media and in social media, and that's a really kind of critical thing that we monitor on a kind of 24/7 basis, but there's a lot that you can do within proactive kind of data management as well, and that's within what Niklas was talking about in terms of building up different kind of target groups, getting to know them, getting to understand them, and then developing campaigns and communications that really kind of answers their needs. And just, I'm sure a lot of you guys are looking for kind of concrete tips and things that you can do. We do a lot of kind of monthly measurement, looking at conversation drivers per market. So what are people talking about when it comes to Skanska? What are the things that gets them sharing, engaging, liking, not in our own channels, but in earned media? And we use that as kind of insights to building the next kind of round of communications campaigns and editorial work that we do. And we use platforms and tools to do that, and we invest heavily in it. Där skulle jag kunna vilja flika in, för någonting som vi har sett under det senaste året när vi har börjat mäta mycket mer är att våra medarbetare har blivit mycket, mycket säkrare på att gå ut och själva vara ambassadörer för varumärket. Genom att dels använda det material som vi lägger ut själva och kunna skapa liksom eget material utifrån det. Men framförallt också att våga känna att man törs gå ut och prata gott om varumärket på ett sätt som inte har skett tidigare. Något om data? Nej, inget ytterligare egentligen att kommentera på det. Det här med kulturskillnader, för nu ni jobbar med i olika nivåer självklart med de olika kulturerna med olika länder. Hur löser man det? I don't know about solving it, but it is quite complex, and Skanska operates in Northern Europe and North America, and I would have thought going into Skanska that it was the cultural kind of, it doesn't differ so much between those countries, say USA and Great Britain, but I've come to realize that the kind of culture over in the US is extremely different to what we have here in Europe. And we've noticed that in the US market, we are an American company. We are Skanska USA Inc. Whereas in, say, Poland, we are very much a Scandinavian country, or company, I should say. And they really kind of, I suppose, use the platform of being a Nordic company with Nordic values, Nordic design, focus on sustainability, things like that. And it's funny how the brand can be perceived and marketed in different kind of countries. Vi får kämpa en hel del med kulturella skillnader, framförallt alltså marknadsföringskulturella skillnader, för att reklam ser ut på olika sätt i olika länder. Och som ett globalt företag så har vi mycket centraliserade resurser, det vill säga vi har globala brandteam som hanterar våra varumärken, och längst ut på linan uppe i kalla Norden så blir vi en execution market, eller fyra execution market, som på något sätt behöver ta det vi får från global nivå och ofta behöver anpassa väldigt mycket, därför att det som kanske har skapats för UK eller USA fungerar inte alls att göra här, dels av kulturella skäl men också självklart av juridiska skäl, därför att vi har ett mycket, mycket strängare regelverk till exempel i Norden än vad vi har i andra marknader. Så att därför kan man aldrig förlita sig helt och hållet på att vara en execution market som egentligen bara översätter saker och kör ut i eten, utan vi måste lägga en sista hand vid våra kreativa assets och se till att det anpassas så att det blir relevant för den lokala marknaden. Och det kräver mycket jobb skulle jag säga. Och en del resurser också.
Vi försöker ha lokala medarbetare som sitter runt om i världen som hjälper oss. De är relevanta, de känner marknaden, de kan det här mycket bättre än vad vi kan. Vi försöker hjälpa dem och stötta med plattformar och strategier, men det är de som kan kunderna bäst. Det är lite samma på sätt som vi jobbar. Jag jobbar ju på Global, vilket innebär att vi är då de som skapar ganska mycket material som ska kunna översättas men också lokalanpassas. Vår roll där vi sitter idag handlar om att försöka frigöra resurser för de lokala marknaderna. Så i ämnesområden, i kategorier där vi kan stå och driva de mycket större penseldragen, där skapar vi väldigt mycket och så får de koncentrera sig på det lokala. För vi kommer aldrig kunna vara trovärdiga lokalt, utan vi behöver i så fall kunna stötta upp med en riktning eller ett ramverk, och inom det ramverket så är de ganska fria att göra det de vill för den marknaden. Mm. Struktur då? Om vi tar sociala medier, vad ser ni framförallt framöver? Vad är liksom den utmaningen? Peter, när vi pratade lite igår, just och som du var inne på, att de ändrar sig och gör allting. Hur kommer ni det närmaste strukturera sociala medier? Vi försöker ju självklart anpassa våra kanaler utifrån målgrupperna. Vilka är det vi vill nå? Med vilket budskap och liknande? Men det är en väldigt komplex värld där ute. Vi pratar om Instagram och Facebook och allt sånt här. För oss så är LinkedIn väldigt viktig. Vi vet att den är blockad i vissa länder, Ryssland och Kina och sånt här. Och vad använder man där? Frankrike och Polen, har de något annat än LinkedIn som är mer populärt? Alltså vi måste förstå sådana saker också. Vi försöker sätta strategier, men det måste vara baserat utifrån målgrupp och vad vi vill uppnå. Yeah, I'd agree. I think when social media started, it was about just getting the channels up and running, having a Facebook, having a LinkedIn, having a Google Plus at the time. But now I think it's coming to more of a needs basis and a target group basis. So if you have a target group, you might create a channel then for it, or you might use a channel and create a target group kind of targeting on that channel for the target group. But we're seeing kind of a switch. We're seeing a growth in Instagram and the power of Instagram accounts across the group. For example, we have a very, very strong following on our Norwegian Instagram, very relevant. LinkedIn for us will and probably is the most important channel. It's our biggest asset as a communications kind of touch point. And that's because we're a business-to-business organization. And if we look at the audience on LinkedIn and the people engaging, it's a very relevant audience. It's engineers, it's people in senior level decision making kind of positions, so we see a lot of value there. But then if we want to do marketing on LinkedIn, it's extremely expensive, and I'm sure anyone who's kind of tried to do it will understand that it is. They make you pay to play for real. But for us, what we look for when it comes to that type of marketing is more quality. It's not about ginormous numbers of reach. So when people come to me in organization and say, oh, we reached 500,000 people, I'm like, great, but really, we only need 10 decision makers to see that post, engage with it, and understand it to make the kind of the business impact. So that's what we're trying to kind of focus on, is quality over quantity. Om jag förstår frågan rätt, så fiskar du lite också efter hur vi strukturerar oss efter att möta sociala kanaler. Och jag är nog av den bestämda uppfattningen att våra sociala kanaler är en del av vår totala marknadsföring eller vår totala kommunikation. Så är vi rustade att möta den moderna kommunikationen idag, så ska vi inte behöva göra så mycket habrovinker för att möta just specifika enskilda sociala kanaler. Utan vi måste ha en marknadsorganisation som vi tror på kan hantera alla delar i våra digitala ekosystem, så att säga. Alltså jag ser inte riktigt, det är klart att man kan behöva förstärka med viss expertkompetens för en specifik kanal som man kanske ska rulla ut. Men generellt sett så måste vi kunna tro på att vår marknadsorganisation klarar av att hantera de utmaningar vi ställs inför. Och gör ni inte det, så kan vi eventuellt behöva förändra något. Men också tror jag väldigt mycket på att kontinuerligt utbilda vår personal, så att vi alla vet hur plattformar fungerar och hur vi möter människor i de plattformarna.
När det gäller strukturer hos oss, där kan man nästan se hur en trend har gått genom åren. Att från början så skulle man liksom ha en centraliserad kanal och sen så skulle man decentralisera och låta alla som ville starta upp kanaler och Facebook-sidor och Instagram-konton få lov att göra det. Det vi håller på med nu är att någonstans konsolidera vår närvaro och se till så att vi har bra, hög, relevant och effektiv närvaro i så få kanaler som möjligt med hög targeting. Istället för att låta varje enskild marknad öppna upp. Och det är ett internt krig varje dag. För att det är väl självklart att den marknaden vill öppna upp ett Instagram-konto. Men då måste man någonstans ge en möjlighet för att vilken målgrupp ska ni ha? Hur ofta ska ni göra det? Vad har ni för backup? Vad är det för growth-strategi ni har för att få den här kanalen att växa? Och hur länge ser ni att den ska kunna finnas? Och oftast när man börjar checka av de här grejerna så inser man att det fallerar någonstans. Och så länge som det fallerar så finns det ingen möjlighet att öppna upp. Jag skulle vilja fylla på där också. För jag tror att vi alla i någon mån städar upp efter det som hände för några år sedan. När folk med stor entusiasm startade kanaler både här och där. Ofta egna initiativ i olika länder. Och det är självklart att den typen av entusiasm är bra och har drivit saker framåt. Men idag sitter vi i en situation där vi då och då ploppar upp en social kanal som någon startade i vårt namn för 5 år sedan. Den personen jobbar inte längre kvar. Byrån som gjorde det har gått i konkurs etc. etc. Och att då försöka övertyga, låt oss säga Google, att få kontroll över den kanalen är, det går, men det är ganska tidskrävande. Så att ha rutiner för hur man startar kanaler, hur behåller man kontrollen över kanaler, var lagras inloggningsuppgifter, har man en partnerdomän hos Google där vi kan ha alla våra 100-tals YouTube-kanaler, det är enormt viktigt. Och jag tror att det är viktigt vare sig man är ett stort eller litet företag, för att alla kan hamna i den situationen, och det är inte kul att sitta och städa upp efter folk som inte jobbar kvar. Nej, och jag tror också det. Och en viktig del i det här är att hålla ihop varumärket. Om vi startar upp massa nya kanaler på samma plattform så blir det väldigt splittrat. Och det kommer inte komma ut så mycket information, så vi ser hellre att många människor kan föra in till ett och samma, och så bygger vi det starkt. Och algoritmerna, vi har ju sett statistiken som folk visar upp här idag, och den är inte till våran fördel tyvärr. Nej, det är för algoritmerna gillar ju i sådana fall att man gör en stor. Det är ju någonstans det blir. Om ni fick önska något från... Jag menar, ni tre av er i alla fall har nämnt LinkedIn. Jag vet inte vilken som är er, så där som du känner. Men om ni fick önska av kanalerna, plattformarna, att göra någonting, vad skulle det vara? Jag satt och funderade på den. Och mitt konkreta är väl om någon kan ta timeout i ett år så jag får städa upp hemma. Det är nog det jag önskar mest. Det händer så mycket hela tiden. Vi ligger lite efter. Vi är ett gammalt, traditionellt företag skulle jag vilja säga. Och då och sitter man på ett huvudkontor så är det ofta kommunikation. Och då är det bara föra ut och det är pressreleaser och vi har en hemsida. Och vi har inte jobbat så mycket med marknadsföring av huvudkontoret. Och nu ska vi sälja koncernen på ett helt annat sätt. Och vi har lite städjobb att göra, helt ärligt. Så en paus, time out. Time out från alla förändringar ett Katrona. År. I think I'd like to see a function on the channels to be able to rank companies based on their commitment to sustainable factors like the environment and things like that. There's already indexes like the CDP and things like that, but the average person mightn't understand them and mightn't be able to kind of see the difference between one company and another. So there should be a rating on each company's page in terms of how much they are committed to, say, reducing carbon or a diverse workplace or things like that. And this comes from the idea comes from platforms like Comparably and Glassdoor and things like that. But it should be more kind of out there. I also think there should be. Because the way the channels are going, it's becoming, they are very much deregulated, and that's how they were able to scale. And they're getting a lot of backlash right now from governments and things like that to become more regulated. And they have a responsibility. And I think if they don't become more kind of safe and friendly places for people to be, then we as companies will not want to be engaging on them, because there is a kind of a risk there for our brands and our brand management. So I'd like to see more actual mandatory, I don't want to say trainings, but
kind of code of conduct kind of sessions for users that they have to kind of watch and see, like we have sometimes in our organization, things that talk about how and why they work with moderation, what is okay and not okay, what is respectful behavior on social media. Because if you look at the younger generations, I think they get classes and stuff in school in this, but it's becoming a really toxic place, and that's something I worry about for kind of the years down the line. Jag håller med Katrina om det. Jag skulle säga det absolut viktigaste just nu, tror jag, nummer ett är att hantera den ganska giftiga miljön i våra sociala medier. Och där har ju självklart inte bara plattformarna en skyldighet, men de har det i allra högsta grad. Nummer två skulle jag säga ökad transparens. Mm. Som jag säger, vi jobbar med datadriven marknadsföring, absolut. Och det kan av många upplevas som en gråzon. Det kan upplevas som en gråzon av mig själv också. Vad är okej och inte okej? Och nummer ett är att vara så transparent som möjligt. Och det är klart, det är väl en trend nu att prata om det, men jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt. Det känns inte kul att se företagsledare för stora sociala medieplattformar sitta och bli utfrågade för att de har brustit i hur de hanterar användardata. Och om vi ska vara ett ansvarstagande företag och bete oss på rätt sätt, så är det otroligt viktigt att de plattformarna där vi befinner oss också tar det ansvaret. Och det måste vi kanske göra tillsammans allihopa. Men först och främst motverka den giftiga miljön och därefter jobba just med transparens av data. Både mot användare och mot oss som medieköpare. Jag skulle säga det. Mitt etiska, jag håller absolut med både alla tre. Och det skulle vara fantastiskt att se. Mitt egoistiska jag skulle vilja ha en handbok i hur de här jäkla algoritmerna fungerar, så att jag kan göra ett bättre jobb. Så att du kan gamea dem liksom. Även det, jag bara tillbaka på transparensen. Det intressanta blir ju då när vi börjar göra mycket köpt, som jag vet att du jobbar ganska mycket med också, just, och vi gör dark, det så kallade dark posts och dark ads. Hur vi ser på det, som då att vi samtidigt vill vara transparenta. Alltså, nu jobbar inte vi med köp på samma sätt, men det som jag kan tycka är att dark ads, om vi har möjlighet att vi har liksom, låt oss säga att vi har 100 000 följare på vår Facebook-sida, där vi vet att vi har 20 olika industrier och segment som följer oss, så finns det ju självklart innehåll som inte är intressant för alla. Då är det ju självklart att vi ska se till att vi serverar det innehållet till de målgrupperna som är intresserade, och de som inte är intresserade ska inte behöva se det. Så att använder man dark post på det sättet, så tycker jag det är en fantastisk tjänst egentligen till de som har valt att en gång bjuda in oss i en dialog. So. I could just add to that, that I think it's putting high requirements on the content that we develop, because if we're going to put a post in someone's messenger feed, it has to be extremely relevant and it has to give them some sort of value. And that means we really have to do our research, understand the audience and create something that actually kind of makes them learn something, gives them an offer on something, a discount, gives them a course. So it's going to automatically change the way we create content. It's not just going to be this kind of very broad branding kind of material. It's going to be very specific, and it's going to be kind of knowledge that we as kind of, I think anyway, B2B companies are going to be sharing. And that's good because we're a knowledge-based company, but it requires us to do a lot more work as communicators. Vi kan ta två frågor, tänkte jag, åtminstone, eller från publiken, om det är okej. Okay. Är det någon som har en fråga? Ni är ju så snälla. Här har ni liksom... Men, får jag, ja, du får fråga. Fråga. Ja, jag frågar mig själv. Peter, vad hade du gjort om Facebook inte fanns? Eller vad hade ni där ute gjort om Facebook inte fanns? Hur hade ni nått era målgrupper i så fall? Vi såg idag datan att det ökar på Facebook, men det är mest Messenger. Och folk scrollar bara igenom fortare och fortare. Kommer det dö ut eller inte? Vad ska vi göra då? Har vi med det i våra strategier? Och det låter som väldigt många av de som sitter här inne idag jobbar mest med Facebook. Mm. Ja, hur skulle ni göra? Om Facebook försvinner imorgon, vad gör ni då? Dubbla LinkedIn-närvaron. Dubbla närvaron på LinkedIn. Ja, kanske. Nej, men plattformar kommer och går hela tiden. Nu har ju i och för sig Facebook visat sig väldigt livskraftigt. Jag deklarerade att Facebook var mer eller mindre dött när Google Plus kom, så att jag får ta på mig den.
Men alltså, behovet av att kommunicera mellan människor kommer alltid finnas bättre än annat vis. Och är det inte Facebook så kommer det finnas andra plattformar för det. Jag tror inte att, jag skulle vara väldigt orolig om jag trodde att våran digitala marknadsföring står och faller med att Facebook existerar som plattform. Den kommer förändras, och Facebook är som sagt inte ens samma sak idag som det var för 5, 6, 7, 8 år sedan. Så att huruvida de finns kvar eller inte, det kan krävas lite jobb för att anpassa sig för en ny miljö. Men jag tror nog att våra strategier kommer inte påverkas jättemycket av en plattform. I'd agree with that. And I think if it isn't Facebook, it's going to be Instagram. If it isn't Instagram, it's going to be WhatsApp, Snapchat. I think what we need to focus on isn't the platform, but it's the way we are communicating and how that's changing. And if you look at the way we are communicating, it is changing. It's moving from text to video. It's moving from kind of raw content to very much edited content. We have to be more creative. We have to be more personal, more targeted. And that's what you should always focus on. If you focus on that, it doesn't matter which platform it is on, because you'll always be on top of the kind of the audience and what they want. Jag tycker det är jätteintressant att titta på just olika typer av content och hur det går, trender inom det också. Jag menar, video som sagt var inte alls relevant att köra för några år sedan, tills någon kom på att man kunde texta videos. Också min lilla favorit är den animerade GIFen, som var väldigt populär när jag satt och knackade hemsidor på alltså, i mitten av 90-talet. Den var ju verkligen ute och dödförklarad. Den är ju tillbaka starkare än någonsin, så jag undrar bara när vi får midi-filer som bakgrundsmusik på våra hemsidor igen. Jag hoppas att den dagen kommer snart. And one other thing, if you want to kind of look at where we're going and kind of stay on top of it, I would recommend everyone follows what happens in the US elections. And if you look at how the different kind of Congress people and everyone is going to be using social media and using things like Instagram and stuff. And I'm already following a couple of Democrats because they have basically got elected based on their use of Instagram. You can learn a lot from them because they have the resources and they are hiring the best people to actually teach them about this. So follow the politicians in the US and the US elections, and you can learn a lot. Wow! Får låna en mic. Ja. Hej, Erika Hallgren heter jag och jobbar på Avesta kommun. Jag har två frågor faktiskt, kom jag på. Och en är det här att vi pratar om att man skulle penetrera filterbubblan. Eller filterbubblorna, hur gör man det, skulle jag vilja veta. Vad ska man tänka på? Jag vet inte. oj, det var ju en fantastiskt svår fråga. Jag tror att för att kunna penetrera filterbubblor så behöver man lyfta blicken, som sagt, från en och samma plattform. Facebook är väldigt bra på att skapa filterbubblor. Därför är det så viktigt att vi har många kanaler i våra mediemixer, så att vi kan nå människor. De vi inte kan nå i en kanal kan vi istället nå i en annan. Det skulle nog vara mitt svar. Jag vet inte om det är ett väldigt bra svar, men jag har nog inget bättre att erbjuda, är rädd. Vi har ju pratat ganska mycket om targeting. Och där, om man tittar på utifrån ett företagsperspektiv då, så handlar ju det om att vi kan kanske hitta rätt historier som vi faktiskt ser till att vi targetar på lite andra målgrupper också. Så vi breddar våra targets målgrupper i vissa frågor för att de också ska nås av innehåll som kanske inte är typiskt deras liksom vardagsfilterbubbla. Men sen som utifrån ett privat perspektiv, där handlar det ju om att vi ska gå utanför vår egen comfort zone och faktiskt inse att för att de här algoritmerna faktiskt skapar våra filterbubblor, så måste vi se till att vi bjuder in och interagerar kanske med de som vi inte är vana vid eller känner oss jättebekväma att göra. Så det är liksom två sidor av vågskålen där vi får jobba tillsammans båda två. Yes, I argue that the target groups are getting wider because of the kind of the filter bubble and the fact that Facebook is kind of closing down the data and things like that. But I'd say you have to optimize the post at every single opportunity, and this is becoming very, very tedious when it comes to including in kind of closed captions or whatever in videos, including hashtags at every point. I mean, these are things we've been doing for years, but these are things that are kind of taken for granted now, but they have to happen, otherwise you won't reach outside. And then you also have to do beta testing on the posts. So
try the posts on different target groups, put some money into them, see if they're working or not working, and then if it is starting to get some kind of engagement, then increase the budget. Ja, jag fyller på lite. Jag tror också att det är viktigt, som Niklas säger, att jobba med många kanaler och absolut jobba med den interna kulturen som man har för att få sina medarbetare att dela med sig. För de är mer trovärdiga än vad ett företagskonto är, vilken plattform vi än pratar om. Och sen så tänkte jag på det här med AR, att de här filterna som vi har i Messenger och så där, det är ju en AR. Vad är nästa? Vad kommer här näst nu när det gäller sociala medier och AR? Ja, jag gissade ju att Google Plus skulle ta död på Facebook, så just framtids så trendspaningar är inte jag riktigt rätt person. Jag kan inte svara på det. Vad jag tror är att vi kommer bli latare och latare som privatpersoner. Så vi måste förse kunderna med allting på ett mycket smartare sätt. Jag pratade om att söka jobb tidigare. Idag så vill alla företag att man ska gå någonstans och göra ett val. Hur kommer det se ut i framtiden? Kommer vi behöva tvingas skicka ut valet till dem istället och säga, vill du söka eller inte? Och med röst kommer du svara ja genom en klocka eller vad du nu än kommer använda. Så det gör det enklare för alla som blir latare. Jag vet inte om det svarar på din fråga, men det som vi ser och det som vi jobbar ganska mycket på, det handlar ju återigen om det här always on-tänkandet, att alltid finnas där. Och med tanke på att vi har marknader som aldrig sover, så måste vi se till att vi kan bygga in ganska mycket automatgenererade, åtminstone första svar, som är så pass intelligenta så att du inte känner att det är en bot som svarar dig, utan som faktiskt förändras beroende på vilka frågor och så du har. Idag sitter vi med ett team i Indien som gör det, men kostnadseffektivt är det ju inte på samma sätt som när vi faktiskt kan använda tekniken för att göra det. Jag tror att om vi ska diskutera AR just, så som sagt, sociala medier, än så länge tycker jag mest att jag ser det som en gimmick ofta för att folk ska bli fascinerade. Men jag tror att det är en intressant fråga generellt och framförallt hur vi vidarebefordrar information kanske snarare än just marknadsföring. Till exempel med AR-filter och produkter som visar hur man använder produkterna. IKEA gör det såklart bra med sin katalog där man kan se sina möbler och möblera sitt rum. Men jag vet inte om det är liksom specifikt sociala medier, utan snarare ytterligare ett verktyg för oss i kommunikationen gentemot våra kunder eller mot konsumenter eller mot vem vi nu vill nå. I think it's an interesting question for brands and kind of design especially. And I can see that big companies will probably be investing more resources into actually creating on a more kind of ongoing basis their own branded filters, their own branded kind of ways to execute these like gifts and things like that in social media. So it could be a question there. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Jag insåg att jag hade en mic där också. Tack.